Hejsan allihopa, Mattias på tidningen Vego här. Nu tänkte jag göra något som kan bli sommarens dessert. Den är galen och kul och fantastiskt god. Och det är chips i ett lönnsirapssmör med glass. What? Det låter lite galet. Jag såg ett klipp på YouTube och jag kommer inte ihåg vad det var. Så att om du också har sett det. Det var liksom i någon, jag tror det var Eater, de besökte någon restaurang. Och det var bara typ några sekunder det passerade. Och de pratar knappt om det, men jag tänkte, det här måste jag testa. Vi kör, okej? Okej, receptet som jag har bestämt mig för är så här. Det är väldigt enkelt. Du bara smälter smör. Här är ett växtbaserat alternativ, som så. Och sen ner med, detta är 50 gram smör. Och sen så är det 2 matskedar lönnsirap. Bara klassisk lönnsirap. Okej, okay. Och sen är det här klassiska lättsaltade chips. Mina favoritchips, alla kategorier. Sådär. Vänd runt försiktigt för att de liksom täcks. Det blir så här glansiga och härliga. Okej. Så det doftar väldigt gott. Det är någonting med det här salta tillsammans med det söta. Dags för glass. Detta är Tre Vänners nya veganska vaniljglass. Jättegod, den ser lite lyxigare. Alltså, ser det inte ganska nice ut ändå? Jag har inte riktigt bestämt mig för hur jag ska äta dem. Men jag tänker att man vill ha både glass och chips. Det är som våfflor. Det är så här sött, salt. Sjukt gott. Fettigt. Salt. Sött. Skitgott. Och jätteenkelt. Okej, receptet länkar jag till nedan. Du måste testa det här. Jag är så här konstigt överraskad. Jag tror inte alls det skulle vara så gott. Wow, wow.